välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video! Tjurda! Okej, hörni, vi börjar med att prata om Alex Ceesay som nu åtalats för grovt penningtvättsbrott. Okej, hörni, det var alltså i mars som Alex Ceesay blev häktad misstänkt för grovt penningtvättsbrott. Och igår så blev han alltså åtalad i tingsrätten. Det här fick vi reda på via Alex och Alvas YouTube-kanal efter att Alva kommit ut med en video och meddelat deras följare att Alex nu blivit åtalad. Hon säger också i samma video att misstankarna emot henne och att hon ska ha varit inblandad i det här har lagt ner. Ja, Aftonbladet kom ju nyligen ut med en artikel om det här, men i den här artikeln så nämner de inget namn. Okej, men eftersom att alla förhören nu är offentliga så är det också väldigt många som har gjort TikTok-videos kring Alex åtal. Även Brott och straff på Instagram har kommit ut och bekräftat att det är Alex den här artikeln på Aftonbladet handlar om. Men i den här artikeln så kan man ju läsa att den här personen blev häktad i mars. Den här personen sitter häktad i Karlstad och det ska alltså röra sig om grovt penningtvättsbrott. Så man behöver inte vara Einstein för att dra kopplingen till att det här är Alex Ceesay som Aftonbladet skriver om. Och om inte det var tillräckligt med bevis så skriver också en annan YouTube-kreatör med namn Lollo som även jobbar som civilt anställd brottsutredare hos polisen att han kommer släppa en video om Alex nu i veckan där han går igenom hela förundersökningsprotokollet. Okej, så vad är det då Alex Ceesay är åtalad för? Enligt Aftonbladet uppges Alex och några andra har vilselett en man att överföra hela 1,7 miljoner kronor. Utöver det här så misstänks även Alex för att ha tagit emot guldtackor för cirka 500 000 kronor. Enligt stämning ansökan ska Alex tillsammans med ett flertal personer ha vilselett en företrädare för ett företag att överföra närmare 1,7 miljoner kronor. Och om vi kollar på protokollet i förundersökningen ska Alex och resten av de misstänkta ha ringt upp en person som sagt att de jobbat på Konsumentverket och att de öppnat mobilabonnemang på hans konto. Något som Alex och resten av gänget ska ha lovat hjälpa personen med. De har också lovat att den här personen ska få tillbaka de här pengarna inom ett dygn. Med andra ord så misstänks nu då alltså Alex för att ha ställt sitt konto till förfogande, alltså lånat ut sitt konto så att man kan föra över pengar på det sättet. Han misstänks också för att ha tagit emot guldtackor för ett värde av 500 000 kronor. Okej, målsägande yrkar nu på skadestånd för det här beloppet han blivit av med och ränta ifrån dagen då det här brottet begicks. Alex riskerar nu alltså upp till 6 års fängelse om det nu skulle vara så att han är skyldig till det här. Men Alex själv nekar till brott. Och medan vi ändå pratar om Alex så kan vi också gå vidare och prata om Alva, alltså Alex fru, som nu gett deras följare en uppdatering på deras YouTube-kanal efter att de valt att vara inaktiv i mer än en månad. Och hörni, i den här videon så säger Alva att hon inte mår speciellt bra, att hon känner sig väldigt deprimerad och att hon saknar Alex väldigt mycket. Men vi kan ta och kolla på vad det var Alva sa, okej? Okay? Rulla klippet. Jag berättade också att jag hade mått lite dåligt och det har blivit mycket värre sedan dess. Nu börjar jag må bra igen, men jag har mått skit dåligt under en längre period. Alltså det är därför jag har inte ens tänkt på att uppdatera mig så väl. Jag har mått skit dåligt, det har känts som att typ allt har gått emot mig. Det har varit jobbigt för mig med Alex att han sitter och du vet, det kan enkelt bli alltså påfrestande för båda att den andra personen är borta, du vet. Ja, men du vet, mamma vill bara att han ska komma hem och att allt ska vara normalt igen typ. Uppdatering om Alex är också att han har fått sina, de har väckt åtal nu. Jag blev ju också misstänkt i fallet, det har inte jag sagt till er tror jag. Men det har ju kommit ut, mina föräldrar har kommit ut nu på TikTok så att det är lite svårt att ducka den kanske. Men jag är inte misstänkt längre, det blir nedlagt mot mig. Och det vet man ju inte vem som är just nu utan det får vi se efter rättegångarna helt enkelt. Okej, hörni, självklart kommer jag uppdatera er längre fram ifall Alex blir friad eller dömd för det här. Och till er som är lite extra intresserade av just det här caset, jag tycker ni ska hoppa in på Lollos YouTube-kanal för att nu i dagarna så kommer han göra en hel video kring förundersökningsprotokollet. Och hörni, Lollo gör det jävligt bra. Det är väldigt seriöst, det är väldigt moget, väldigt informativt, jävligt bra content om jag får säga det själv. Och till er som kollar på det här, ni får gärna kommentera här nedanför era åsikter kring hela det här caset. Okej, vi går vidare och pratar om Elvis som nu har blivit bannad på TikTok efter sina grova rap-dissar om bland annat Saga och Philip Dickman. Okej, hörni, som vi tidigare rapporterat om så har ju Elvis visat upp en mer aggressiv sida på TikTok där han bland annat hängt ut Denise Melin och Saga STQ och kallat dem för. Han har hängt ut Philip Dickman och kallat honom för.
Han har hoppat på Bianca Ingrosso, Biancas mamma, Bianca Ingrossos lillebror Benjamin Ingrosso. Och till er som inte känner till det, jag har en podcast som heter Exclusive. Det är en förlängning av Clue News. Och i senaste podcastavsnittet så gästade Elvis, där vi pratade med Elvis i typ 2 timmar. I det här podcastavsnittet så avslöjar Elvis att han är som han är just nu på sociala medier på grund av att han känner sig utfryst. Han känner att folk har utnyttjat honom och att ingen är där för honom just nu. Jag skiter om jag dissar hennes mamma, hennes pappa, hennes syster. Jag dissar vem fuck jag vill. Saga är ett psykfall som ringer mig 2 på natten. Om man kan sitta och göra det hon har gjort så är man ingen kvinna, man är ett jävla s***. Kvinnor, där jag kommer ifrån, de har respekt för sig själva. De suger inte vilken s*** som helst. De särar inte för vem som helst. De är inte för vem som helst. Ja, man kan ju undra varför ingen är där för honom när han beter sig som han gör. Men det är så han känner det i alla fall. Så har ni missat det avsnittet, det finns en länk här nedanför i beskrivningen. Okej, hörni, det tog inte lång tid innan Elvis fick en strike för en av sina olämpliga disslåtar på TikTok. Men trots detta så fortsatte han att posta liknande låtar. Och i förrgår så la alltså Elvis upp en ny video efter att han lurat alla att han skulle be de här personerna han dissat om ursäkt. Men egentligen så var det här bara en ny diss som var grövre än de han gjort förut. Saga är Julia är. Alla är smuts, Elvis är känd och gör alla visningar. Det är därför ni har min i era mun. Ni sitter och snackar skit. Vem har gett dem en luft? Fili Dickman är en masserad tan och birre tillsammans. Alla kusar har skickat er. Nu kan ni varandra. Mitt ena finger i Pernilla. Och efter den här grova diss-tracken så valde alltså TikTok att permanent banna Elvis. Elvis kontaktade då Arman, som också är en del av Clue News. Och han skrev så här: mitt TikTok-konto har spärrats permanent, men jag bryr mig inte. Har fortfarande min Instagram. Man bygger följare lätt på TikTok. Okej, hörni, men någonstans i hela den här smeten så blev det ju ett tjafs mellan Elvis och Philip Dickman. Och även om Elvis har betett sig väldigt illa på sociala medier så är det nu också väldigt många personer som väljer att kritisera Philip Dickman, eftersom att de tycker att Philip Dickman har fat-shamat Elvis genom att säga att Elvis har stort huvud och att Philip Dickman gjort en TikTok-video där han hånar Elvis och säger att han skulle kunna köpa en BH till Elvis. Men vi kan ta och kolla på det här, okej? Okay? Rulla klippet. Man skickar dig. Man skickar dig. Man är vilket... vilket huvud du har! Så vilken ska du ha? Välj vilken du vill, jag betalar. Och hörni, även den här personen som Elvis hela tiden hänger ut för att han ska vara Philip Dickmans pojkvän, alltså Birre, har kommit ut med en TikTok-video där han säger att Elvis svettas majonnäs, att han är gravid och att han behöver en GPS för att kunna hitta sin röv. Men vi kan kolla på det också, rulla klippet. Din jävla Bulbasaur från Super Mario. Du svettas fucking majonnäs. Jag ber dig vara tyst. Du behöver en GPS i din egna röv när du bajsar så du vet vart du ska torka dig. Så stor är du, mannen. Och du är gravid överallt. Elvis har nu överklagat till TikTok. Jag själv tycker att det är en väldigt låg nivå på det här dramat mellan Elvis och Philip Dickman. Jag kan också tycka att Elvis någonstans får ta konsekvenser av sina handlingar. Jag menar, Elvis har absolut inte varit någon ängel på senaste tiden på sociala medier. Han har gjort bort sig gång på gång, men nu senast så har han alltså hängt ut väldigt många profiler, kreatörer och influencers och kallat dem brutalt vidriga saker. Men jag vill höra era åsikter kring allt det här. Ni får kommentera det här nedanför. Okej, vi går vidare och pratar om Alice Stenlöf som nu för första gången visar upp sin nya kärlek. Ja hörni, det var inte länge sedan Alice Stenlöf kom ut på sin podcast och meddelade sina följare att hon hade hittat kärleken igen. Och det var väldigt många som blev väldigt chockade när de fick reda på att Alice Stenlöf blivit tillsammans med en tjej. Eftersom att det var väldigt många som inte visste att Alice Stenlöf var lagd åt det hållet. Okej, så Alice Stenlöf visar nu alltså upp sin flickvän Amina Smith för första gången på hennes YouTube-kanal i en av hennes vloggar från en festival i Stockholm. Och så var det med det! Tjena, tjena. Vi går vidare och pratar om Diari som nu rasar emot koranbränningen som ägde rum förra veckan i Stockholm på högtiden Eid. Okej, så förra veckan så beviljade alltså polisen en ansökan av 37-årige Salvan Momika att få bränna Koranen utanför en moské i Stockholm. Det här ska alltså ha ägt rum under samma tidpunkt som högtiden Eid. Han ska alltså ha bränt Koranen utanför en moské på den muslimska högtiden Eid
medans muslimer var inne i moskén och firade den här högtiden. Nu har alltså komikern Diari kommit ut på sina sociala medier och uttryckt sina åsikter kring koranbränningen, och enligt honom så är det här provokation och korkat. När det kommer till koranbränningen, det spelar ingen roll hur många böcker du bränner, det är ett papper. Okay? Du kan bränna alla koran i världen, det finns folk som har memoriserat det. Den kommer inte försvinna, den finns i våra hjärtan. Okej? Okay? Du kan inte förgöra den. Men däremot, att bränna en bok på muslimernas heliga dag framför en moské och inte kalla det där en provokation eller liksom att man ett hat, ett typ av hatbrott eller vad det nu än är. Det är bara, alltså det är så korkat. Om du verkligen inte tycker om vad Koranen står för eller vad islam står för, kallas bränn boken hemma. Men det vill man, det gör man ju inte. Om man nu bränner den offentligt eller framför en moské eller vad det nu är, det är en symbol på liksom att man vill visa någonting. Och det här lite problematiken ligger i det här med vad är yttrandefrihet och vad är inte. Och jag vill att ni ska tänka så här, och det är en grej som jag ofta brukar svara när folk säger Diari, men det är yttrandefrihet och där. Och vad hade du tyckt om det var något annat? Vad hade du tyckt om man brände en prideflagga eller om man brände... Medan vi ändå pratar om koranbränningar och islam, så kan vi också gå vidare och prata om Lokal, som nu kommit ut på sina sociala medier och meddelat sina följare att han konverterat till islam. Vi kan ta och kolla på det här, rulla klippet. Okej hörni, vi är aktiva på Instagram 24/7, så följ oss gärna där. Och hörni, har ni lite extra tid, gå gärna in och lyssna på min podcast som heter Exclusive. Det hade jag uppskattat sjukt mycket. Det kommer komma ett avsnitt där snart där vi intervjuar Joakim Lindell, där vi får höra hela hans resa. Vi kommer också prata en del, jag och Arman, kring hur Arman upplever YouTube nu bakom kulisserna. För jag menar, för ett år sedan så visste inte Arman vem jag var, och han hade en bild av hur alla YouTube-kreatörer var. Men nu när han jobbar hos mig på Clue News, så har han sett hur kreatörer skriver till Clue News bakom kulisserna. Så att det kommer bli ett fett intressant avsnitt. Följ mig gärna och min podd där poddar finns. Jag hade uppskattat det sjukt mycket.